lilla familjen fyllt luft. Idag så gör vi fältportioner. Ja, vi ska börja och göra lite müsli. Ja. Ja, och då ska vi börja med att rosta av en müslibas. Ja, då börjar man med havregryn. Mm. Och då kan man ta havregryn så att det täcker hela botten. Oj, det är inte tillräckligt för henne. Så blir det säkert jättebra. Och sen så solroskärnor. Det är dem. Mm, det tycker vi är gott. Egentligen kan man ha lite det man tycker om. Men havregryn och någon form av frön eller kärnor eller så brukar vara bra att ha. Och så pumparkärnor. Och sen så brukar vi ha lite råsocker i, och det här är egentligen för att när det smälter så kakar det ihop havregrynet lite fint. Ja. Så man får lite crunch i. Och på slutet så tar vi lite kakao, för det är gott när det rostar med. Det är lite fuktigt idag så den blir alldeles klumpig kakao. Och så skjuts med den in i ugnen. Och ugnen är nu på under 200 grader, 180 typ. Ja, 180 och på varm luft. Och på varm luft. Och det tycker vi är bäst när man gör müsli. Då går det inte riktigt lika fort, men då hinner man reagera innan det brinner i ugnen. Ja, hur lång tid har det gått nu? Jag vet inte, 5-6 minuter kanske. Nej, inte riktigt. 5. Då tar man och rör om lite. Ja, och rör om gör man för att det ska bli jämnt rostat. Och sådär. Och för att det inte ska bli så att det, när man håller på med socker och så, att det tar eld. Och medan sakerna står i ugnen så kan man ta och hacka de sakerna som är lite stora och som man vill ha i sen efteråt. Och nu skär du ner lite aprikoser. Ja. Och då är det ju trevligt att de blir i små bitar som är goda att ha i munnen. Ja. Ja, då har vi tagit ut den här. Den har rostat på sig lite grann. Man ser att en del av de här börjar bli bruna och på gränsen mot svarta. Då är det klart. Men ungefär hur många portioner är det här? Det här är ungefär 12 portioner. Oh, fy fasen. Ja, då är det dags att börja toppa müslin. Ja, vi har... Nu tar jag en nöt- och fruktmix. Men man kan givetvis ta liksom det man har hemma. Ja. Någonting som är lite sött hade jag. Det kommer det att vara på hur man vill ha sin. Ja. Lite kokos, kanske lite nötter om man har hemma. Russin. Torkade bär. Vi har ju köpt såna här vanliga liksom mixer med frukt och nötter och torkade bär och sånt på typ Lidl. För det är ganska billigt. Annars vet jag att det finns på Ikea. Ja. Det vet jag att det finns. Ja.
Ja, och nu då lite blåbär, torkade ja, blåbär. Ja, torkade blåbär, det har jag aldrig klarat. Nej, det var fynd på, tror jag, på Lidl. Det är ju gott. Och sen så har vi på slutet här, frystorkade jordgubbar. Och de där får man handla någonstans där man kan handla, det är poppis bland bagare och sånt. Ja, så här ser det ut då när vi bara har lagt på det där. Nu ska vi blanda ihop det här. Och sen så ska vi fixa till med lite torrmjölk på. Ja, då ska vi ha i torrmjölk. Och det hittar man i baksektionen på nästan vilken livsmedelsbutik som helst. Och det kostar ungefär 15 kronor påsen. Och en påse räcker till en 2,5 sån... 2,5 liter. Ja, den räcker till en sån här. Så det räcker till 15 portioner, lite drygt. Så tar man den här torrmjölken och så sprider man ut över hela müslin. En påse räcker. Då ska vi göra över müslin i någonting som det är lätt att, måtta upp den ur sen. Så att då har jag letat reda på den största kastrullen nu, men man kan ju ta vilken bytta som helst. Men det är lättare att göra ur en sån här än att göra det direkt från plåten. Annars så riskerar man att ha mjölkpulver och små, små bitar av rostade havregryn i hela köket i veckor framöver. Ja? Ja, nu häller vi i våran blandning här. I påsar på 0,4 liter, såna här Ziplocs från IKEA. Ja, och hur mycket rymmer måttet? 2 deciliter. Mm. Så 2 deciliter såna där är en portion. Ja. Ja, nu är det viktigt att man märker sina påsar med vad det är för något i dem. Eftersom allting ser ganska lika ut. Man kan också köpa såna här färdiga på Decathlon. De kostar 39 spänn och de är bara mjölk, eller det finns olika, men de är inte jättemycket i. Eller så kan man göra egen. En sån här kostar ish 9 kronor och då kan man välja lite vad man vill ha i själv. Mm. Och det är ju de två skälen till att göra det här själv. Dels blir billigare och dels så kan man bestämma vad man vill fylla dem med. Vad kostar en sån där på Decathlon då? 39 spänn. 39. Och den där? 9. 9. Så den kostar 30 kronor mer. Ja, vad ska vi göra nu då? Vegetarisk pasta. Det kommer vara futerrapportioner. Så vad ska vi börja med då? Vi börjar med 4 deciliter makaroner. 4 deciliter makaroner. En. Två. Ja, det är 2 i varje sån här skål. Det är 2 deciliter i den. Jaha. Jag har ett ganska torkade grönsaker. Mm. Och så häller du i det. Hej, sitta grönsaker! Gräddpulver. Halva den var det. Torkad paprika. Man kan torka egen paprika, men vi har köpt för att göra det här. Den tar vi halva påsen med. Torkad gul lök. Det går också att torka hemma i ugnen på 70 grader. Det tar ungefär 4 timmar. Ja. Oh. Det är en sån här kvällsprojekt man kan ägna sig åt. Men vi har köpt torkat nu för att vi har inte tyckt att vi har kunnat fixa det just nu. Den tar vi också halva påsen nu. Ja, torkad svamp, det har vi torkat hemma. Ska ta allt. Nej, men lite grann. Vad var det där för svamp då? Karl Johans svamp för det här. Ja, och sen så har vi här borta lite torkade trattisar.
Nu ska jag vara lite italiensk sallad. Sköta. Ja, nu ska vi göra äggröra med potatis, lök och paprika. Ja, det är lite fint rapport. Sånär. Och det här ska vi ha som en liten förstärkt campingfrukost kan man säga. Mm. Så man får i sig mycket energi. Ja, och äggröran är helägspulver och skummjölkspulver. Och om man vill göra den själv så måste man köpa helägspulver på 200 kilo. För det finns inget mindre att köpa helägspulver på. Nej, så vi köper sån här färdig äggröra. Ja. Mm. Okay. Ja, det är bara att hälla i alltihopa. Rubb och stubb. Så. Ta tid! Okej, jag tar ägg. Japp. Japp. Ta med. Så häller vi. Ja, jag ska. Jag ska äta upp med hjälp. Så. Sådär då. Så rör vi ihop ordentligt. Och sen är det bara portionera upp det i påsar. Lättare att röra med fingrarna. Ja. Ja. Ja, vad ska vi göra nu då? Ja, nu ska vi ha i våran müsli här. Ja. Här i påsen. Var kommer den? Ursäkta, sluta passa. Oh! Svävande müsli! Ja. Så häller man i müsli i sin kåsa. Perfekt! Och sen häller man bara i vatten. Och sen häller man i vatten. Just. Och då kan man ha i vatten till 4 deciliter strecket. Ja, jag hade inga streck i min. Nej, det är nog dåliga kåsor utan streck. Men ungefär. Det är stora elsvåra streck. Ja. En bit upp, så kan vi säga. Nästan fullt. Så pass fullt som det behövs. Sådär. Sådär tror jag. Vatten och sen tar man en spark och rör om. Och rör om. Här ska man den på också. Och så ska vi se här. När han rör om här. Vi häver vatten i kol. Och sen får man som müsli och mjölk. Ja, då blir det som müsli och mjölk. Och är det någon som har gjort sån här overnight oats innan, så här över natten gröt, så är det, påminner det lite om det, men godare tycker jag. Ska du också vara med och hälla på? Oj. Så är det. Ja, precis. Det ska bara. Perfekt. Ja, och sen tar du sporken. Och så tar du sporken och rör lite. Ja, det ska bara sluta för detta. Och här görs det lunch till oss. Mer äventyrliga. Vad blir det för någonting bland annat? Det är makaroner med paprika och svamp och grädde och lök. Sådär. Och den får man låta ligga ett tag så att den suger åt sig vatten innan man börjar koka. Och sen så kokar man då med vatten och alltihopa tills det har bättre konsistens. Här har vi pasta med svamp och paprika och grädde och lite annat gott. Jag ser zucchini och så här. Mums.
provsmak. Ja, ganska gott. Det var gott. Ja. Men som ni sa, man skulle nog haft i lite salt. Lite salt, det får vi hälla i de andra. Ja. Ja, vad tycker vi om pastan då? Mums. Mums. Det saknas lite salt. Men med lite salt på 5 av 5. Annars 4,8 då. Ja. Mm. Och det som är bra med det är ju att man vet precis vad man har haft i den. Ja. Jag tycker att den vinner över typ så här blåbands frystorkade 10 av 10. Absolut. Ja. Det här kan man lätt prova hemma. Blir lite roligare, man vet vad som är. Blir lite billigare. Och kul att göra ihop. Hej då. Ha det bra. Puss och kram.